Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv. Jag hade för mig att Annika gick och la sig, men nu står de här. Så det kan ju vara att jag inte sparat eller någonting, men okej, vi kör härifrån. Den här förskräckliga Lilan ska gå och duscha. För att sen ska de åka hem till mig och så står här ute av någon anledning. Vem vet varför? Give apartment key, det vill de väl alltid göra. Ja. Alltså det är så konstigt, för det står ju här att hon haft fest. Och Nicole har ju växt upp. Så vi har ju haft den där festen som var i förra avsnittet. Men jag känner ändå att det inte riktigt är här jag lämnar. Oh. Men whatever. Alla har så här bra energi och så. Så sen ska vi åka hem till Meja som sagt. För att hon säger så här, alltså jag vill ta kort på din familj Annika. Annika tänker så här, ja det är bäst att du gör det nu innan min mage börjar puta ut. Hon måste också skynda sig att berätta för Liland att hon är gravid, för nu har hon bestämt sig. Hon har funderat väldigt noggrant och länge och bestämt sig för att hon tänker behålla barnet. Så det är så. Någon måste ju också reparera det här. Så det kanske... Men Liland, vad gör du för något? Alltså vi har ju landlord här. Ja, det kanske vore bra om någon fixar det där. Men vi kan ta det sen. Det jag tycker är viktigt är att han går och duschar. Om ni tycker att jag låter annorlunda så vi har möblerat om i vårt kontor. Och när jag nu kopplade in min nya mikrofon så... Alltså jag vet inte vad, men så fort jag pratade så sprakade i den. Så att jag vet inte om den har ramlat eller att den är sönder eller någonting. Så nu använder jag min gamla mikrofon. Så får duga. Ja, det är underbart när man är gifta och man kan sitta på toaletten så här. Ja, just det. Nu ska Annika jobba. Och jag har installerat en mod som gör att hon kan välja att jobba hemifrån. Och det tycker jag att hon ska göra. För att hon ska åka till mig idag. Men vi ska se vad det är hon måste göra också. Rhapsodize about piano sonatas. Sodaisas. Click on the sim and select praise piano sonatas under the friendly category. Sims can unlock this interaction by increasing their piano skill. Undrar om Annika kan göra det då? Oj, hon måste ju vara jätteentusiasmerande om sånt här. Vad stod det nu då? Under friendly eller vad sa jag? Ja, hon kan göra det. Så. Då får hon göra det med Meira. Och sen så kan vi ju passa på att göra det med den här också. Så. Och hon vill också entusiasmera om gitarrsolon. Jag antar att hon kan göra det. Hon spelar massor med gitarr ju. Jajamän. Jag undrar om hon måste göra det med olika simmar eller om det går bra med samma simma om och om igen. Oj, nu är Nicole jätteilsken här borta. Undrar varför. Hallå. Check toddler. Det var någon som sa att man kunde köpa... Oj, förlåt. Jag tror att det var Elsa, va? Som sa att man kunde köpa någon tavla som gjorde att man kunde ge utegångsförbud. Jag förstod inte riktigt när jag skulle göra det. För att man kan ju göra det genom interaktioner med barnen också när de blir lite större. Om man har tillräckligt mycket sån här parenting skills. Annika har... En level parenting skill. Inte så mycket att hänga julgran. Men hallå, du får nog gå och kolla ditt barn. Hallå. Oj, nu blev hon mindre emotionellt kontrollerad här. Oj. Men hur gick det där då? 2 av 3. Undrar om vi tar en till på mig så här. Nej, men inte den här. Vi ser om jag hittar den. Ta en sån där också. Se om det liksom... Om det funkar. I vanlig ordning är det väl någon... Festival, det är väl alltid någon festival. Ja. Där. Men det har inte vi tid med. Jag vill bara att Liland ska vara så här ren. Och Nicole behöver uppmärksamhet. Hallå. Nu syns det. Funkar det? Ja, det funkar det. Haha. Men vi lär ju inte kunna göra Nicole entusiastisk av gitarrsolon. Så vi får försöka med Meira igen. Nej, Liland tog jag visst. Jaja. Först kollar vi Todlen. Macki Bracki. Oj då. Jaha.
Och så skrattade hon bara och gick iväg. Hallå, du måste ju ta hand om henne. Hon är arg av någon anledning. Hon kanske är trött eller hungrig eller någonting. Jaha, här kommer Bastiana och kramar lilla Nicole. Fint gjort. Ja, vem vet varför hon är ledsen. Men nu är liksom Annika redan färdig med sitt jobb. Det gick fort. Så då gör vi så här. Att vi går och styr Meira lite grann. Och hon ska väl sätta upp så att hon kan ta kort på familjen först. Och sen så bjuder hon in dem. Ja, jag kom inte på hur jag skulle göra. Så jag flyttade liksom in Meira i Annikas hushåll. Lite tillfälligt. Hon är bara där och hämtar dem. Okej? Och det var bara för att jag vet inte hur jag annars skulle göra så att jag skulle kunna styra alla ordentligt. För att mig vetligen så går det inte att liksom säga att jag ska ta ett gruppfoto av hela den här familjen. Så att det kan bli lite knepigt att få dem att stå på rätt plats. Så att de får plats i ett enda fotografi. För jag vill ha ett familjefoto. Sen så kan man ju ta kort på dem en och en också. Det vore väl kul. Så att Annika kan ha och pryda sina väggar. Någonting ska man ju ha Meira till liksom. Jo, alltså vilka jätteboobs hon har. Ska vi se, ska de ha de här kläderna förresten? Det kanske hon ska, det kanske inte finns något bättre. Ja, sure, why not. Lilan ser väl också bra ut. Nicole är typ supersur. Hon är trött. Det finns inte så mycket att göra åt det. Hon vill se sur ut då. Vad ska man göra? Take clothes off. Nej, men jag vill att hon ska... Så. Så hon får ha fin kläder på sig. Varför inte liksom? Så. Så den här klänningen har jag precis tankat. Sims Resources tror jag. Igår. Först kan vi börja med att group photo of adults. Ja, för det går liksom inte take photo of children. Nej, det finns, finns inte tillräckligt med barn här. Okej, okay. Och det går inte att ta kort av Nicole heller, så att, nej, det var ju tråkigt. Men vi får börja med, men hallå. Så, vad hände där? Jag tryckte väl snett eller någonting. Och Annika är visst hungrig också. Ja, det var ju tråkigt. Meira ska ta kort nu. Men du, kan man inte så här set backdrop? Vad ska vi ha då? Outdoor. Ja, det blir bra. Vi har åkt i öknen för att ta kort på en lummipark. Jag tänkte att de kunde ställa upp sig här sen. Jag tänkte att öknen är väl liksom lite passande för dem här. Gud vad fina ni är. Okej, ni får väl se så här goofy ut då. Vad ska jag göra? Vi får se om det nu blir några bilder som blir bra. I Meiras lilla katalog här. Outstanding. Ja, det är fantastiskt. Men nu ser jag dem inte. De är för små på min lilla skärm. Jag bara, var har alla möbler tagit vägen? Men det är för att de är ju inte hemma nu. De får knacka på. Så att jag kan prova att sätta upp bilderna på väggen. Och de springer. Ah, vad har du gjort? Annika, uppfostra ditt barn. Parenting, finns det parenting här? Där. Discipline, recent behavior. Ja, men nu är hon så här harmonisk, Annika. Det ser man ju, hon är confident här. Så nu så gör hon det lugnt och fint och säger var snäll och gör inget stök. Tack. Nu ska vi se hur bilden har varit här nu då. Ja, det är fantastiskt. Den där ger vi till Annika. Så. Så vill Meira säkert ha en kopia också. Var inte den här bättre? Annika får ta den bra bilden. Meira får ta den andra bilden. den där var bara normal, men jag tycker att den var bättre. Så hon säljer de här två. Det är alltid bra med lite pengar. Så. Annars kunde hon ju sålt dem i sin fotoaffär, men jag orkar inte. Så. Nu får ju... Ska vi se, kan man inte ta kort på toddlers alls? Nej, det kan man inte göra. Så att det får vi arrangera på ett lite annorlunda sätt. Du får ju bära Nicole dit bort, det går ju inte annars. Pick up. Men de kan ju stå här framför kanske, i och för sig. Det ser ju nice ut. Dö inte av svält nu medan jag håller på och försöker fixa fina bilder. Ingen aning hur jag ska få dem att se någorlunda ut som en familj dock, men det får väl lösa sig.
Lilan, gå hit någonstans. Och Meira, du får gå dit. Här någonstans. Lilan, vad håller vi på med? Så. Och så vänd dig om, tack. Skynda dig nu. Så står ni still, tack. Det här blir så himla superbra. Kolla. Lilan, du blundar. Okej. Men vi tar den här bilden i alla fall. Det kanske inte blir bättre än så här liksom. Nu blundar han ju igen. Undrar om man slutar blunda snart. Det skulle... Synd att Nicole är ju liksom... Nej, nu blundar ju Annika. Alltså seriöst. Nej, det går inte för sig. Nu då? Oh, det är så fint. Men det är som sagt synd att Nicole är vänd bort från kameran. Så att vi får väl... ja. Eller så får det vara så här, för jag vet inte, annars kommer ju hon stå på golvet. Liksom. Det skulle vara om man sätter barnstol framför dem, men åh, nu får det vara så här. Så, familjefoto, fantastiskt. Vi kan ta ett kort bara på Nicole då också. Så du får sätta ner henne här kanske. Nicole ser jätteglad ut, jag lovar. Ja, ja, så. Och sen går du bort därifrån. Mm. Ja, det blir ju lite så här, du får ta kort uppifrån. Vad ska man göra? Blir det bättre så här? Alltså, this is not the way I would take a photo of a child. Vi gör så här i alla fall, helt enkelt. Vad ska man göra liksom? Bara, kan man få upp henne på något sätt? Så här. Nej, hon kan inte vara på någonting. Kan hon vara på den här då? Nej. Nej, för att hon är toddler så hon... Okej, Annika, prova att lyfta henne igen. Oh. Titta, nu hade det varit jättebra. Alltså, det här kortet, det här blir det bästa kortet. Men sätt inte ner ungen nu. Titta, jag kan inte ta kort på henne bakifrån, fattar du ju. Hallå, vad ska hon göra nu då? Put down. Varför håller simmar på så här? Yes, yes, very nice. Ja. Vi kommer ha lite problem att dekorera sen hemma. Jag funderade på om jag skulle ge alla korten till Annika. Just det, spelar ingen roll om jag säljer dem nu som mig. Jag har redan gjort bort mig, man säger. Vi gör så. Jag ger alla korten till Annika. Alltså hon får ju gratis pengar här nu av Meira. Men det kanske är sånt man har sin släkting till. Eller något. Alltså den där var bara för rolig, så den var jag tvungen att sätta upp. Ja, något sånt. Sådär. Nu har jag sorterat kort efter bästa förmåga. Nu får vi se hur det blir. Nu ska vi sätta tillbaka Meira i korrekt familj. Och sen kan vi fortsätta spela. Sådär. Jag tror Annika blev väldigt nöjd med den här fotosessionen. Hon fick massor med fina bilder. Så nu ska hon... give a part, Mickey. Nu ska hon tacka Meira för allting och de extra pengarna som vi fick också, så ska vi nog torka upp det där som Nicole fixade, men sen måste vi åka hem med Nicole faktiskt, för att hon är väldigt trött och behöver sova. Oj, och hon fiser. Och Annika behöver fixa mat till familjen också, för det är väl ingen annan som gör, kan jag tänka mig. Här bor de egentligen, kan man ju bara så trycka att alla ska gå hem, men man kan också göra sådär. Jag tycker det går fortare sim-wise, för att annars måste de ju gå till kanten av tomten eller alltså till portalen som Maxis har satt på olika ställen, och speciellt om man är i Windenburg så kan det vara typ jättelångt bort
till den portalen. Så då är det bättre att trycka M-knappen och bara trycka på sitt hem och åka dit. Man kan också, om någon redan är hemma, så kan man trycka på den och sa switch control 2 och sen bara ta bring here till alla andra. Vad är bäst gärna här? Ask to leave. Nej. Gud, hon var otrevlig då. Hon ville säga åt henne att gå därifrån och grejer. Tell an engaging story. Berätta om dagen liksom. Det var inga poliser. Så du vet. Men först måste vi läsa en saga för Nicole, för det är dags att hon ska sova. Om inte Lilan är på väg att göra det förstås. Och sen efter det så kan hon fixa mat. Hallå! Det går tydligen inte. Nej. Kan du gå hit då? Går det eller? Det är något skumt med den här lägenheten. Den gör så här att man inte får gå till ställen. Jag har börjat fundera på, apropå lägenheten. Ja, nu mår hon dåligt också. Jaha, vi skulle ju sälja den här, hallå. Så. Som sagt, så har jag funderat. Om inte Annika vill att de flyttar till ett hus. Så det gäller att prata med Lilan om det, tror jag. Men under tiden så kan hon ju sätta upp de här bilderna som hon tog. Fint! Vad stor den var jämfört med den bilden. Jag trodde det var en stor bild, det var det tydligen inte. Här kan vi ha ett litet familjeporträtt, så att det inte är så bra där tycker jag. Vi får flytta på det. Här kanske, ja men vid matbordet, det blir jättefint. Jag börjar få slut på väggar. Så, där kan man bli inspirerad. Och så där. Det blir fint. Oj, Nicole somnade snabbt och bra. Duktigt barn. Men hallå, servera dinner. Du är hungrig, Annika. Vad ska vi... Oj, vad mycket hon kunde göra. Italian meatballs. Italienska köttbullar. Är det som frikadeller? Ja, det går inte för att Lilan står i vägen. Just det. Jag glömde. Lilan, jag har någonting jag måste berätta för dig. För hon har inte sagt någonting än. Så att, det börjar vara på hög tid att göra det nu. Vet du vad, Liland? Nicole ska få ett lillesyskon. Han bara, är du seriös? Verkligen? Jag tror att Liland blev jätteglad för att han vill ha en stor familj. Nu går tydligen Annika iväg. Men vi måste nog prata om vår bostadssituation lite grann. När nya barnet kommer så finns det inget eget rum till det. Så det vore ju jättebra om vi kunde bo i ett hus istället. Nu får vi reparera den där då. Lilan sa att han skulle tänka över det. Jag vill göra italienska köttbullar. Men det är lika bra att Annika lagar den här. Titta vad bra det här ser ut. Hon kommer ju bli befordrad när som helst. Entertainer level 4. Och hennes mål är att bli level 10. Och jag vill satsa på det. Och med den här modden så gör att man kan jobba hemifrån, så blir ju allting väldigt mycket enklare. Vi behöver inte heller ha den här dödtiden. Det går tydligen inte. Nej. De har inte ens en diskmaskin. Oj, oj, oj. Men det får vi köpa. Då kommer livet bli enklare. De har ju pengar. Jag kommer inte ihåg om vi sparar till någonting annat. Det här är den billigaste väl. Den kostar inte så mycket. Jag trodde de var dyrare. Sen har jag upptäckt här att det fanns, här är en någon form av namnskylt som någon har stulit. Ja, den kan vi väl sätta här då. Och sen är det någon wedding pillar, unlocked by completing a wedding social event at silver level or higher. Det finns två sådana av någon anledning. Har de gift sig två gånger? Nej, det tror jag inte. Här är värsta stereon. Oj. Och en soffa. Alltså, var kom den ifrån? Den bara fanns. Den passar ju inte alls här. Så där kanske lite oansenlig färg. Nej, det var jättefult. Nej. Fanns den bara i fula färger? Passar det här? Jag tycker inte det. Men det kanske är det bästa. Så. Det får vara så där. Den smälter liksom in i bakgrunden i alla fall. Så då skär det sig inte. Men de här säljer vi. Vad ska vi med så här blomklasar till? Man kan ju ställa den här förstås över den där
ventilationsgrejen, den behövs säkert inte. Eller här i hörnet. Ja, så, okej, fint. Bra. Men de lär de ju ta med sig när de flyttar, kanske. Vi får se vad de ska ta med sig när de flyttar. Går det verkligen inte alls bra för dig, Annika? Allting är som vanligt miserabelt. Lilan, du kan ju hjälpa till lite grann. Nej, han hjälper aldrig till. Han bara står omkring och pratar med folk. Det var liksom jättemycket disk här, för de har haft fest. För Nicole. Har du hittat all disk i hela världen nu, Annika? Jag tror det. Åh, skönt med diskmaskin. Så kasta det där också. Och sen kanske du kan göra dina italienska köttbullar. Italian meatballs. Jag vill se hur de ser ut. Inte för att de kommer, alltså det kommer att se ut som spaghetti och köttfärssås. Typ, eller köttbullar. Och tomatsås säkert. Men, ja, vi får se. Så där, nu blev det äntligen lite ordning i köket. Titta vad fint det blev. Nej, du ska inte göra nya, du ska ta resume de här såklart. Hallå. Ingen slöseri här på min vakt. Nu gick Lilan och la sig. Ja, för klockan är 22:30 på kvällen. Varför skulle man inte vilja gå och lägga sig då? Ja, jag vet inte. Men Annika är uppe i alla fall. Bara för att jag vill se hur köttbullarna ser ut. Hacka fort där, Annika. Fort. Se, tomatsås. Jag sa ju det. Jag gjorde köttbullar en gång, fast inte, alltså det var frikadeller kallades det i receptet. Och då skulle man typ koka dem i tomatsås i en kastrull. Det blev ganska gott faktiskt. Även fast det skulle vara anisfrön på. Jag gillar inte anis. Men det passade liksom. Titta, oj. Jag trodde det skulle vara spaghetti. Det var det inte. För sig, det hette ju bara Italian meatballs. Så put away efteråt. Eller om du gör det på en gång. Nej, nu äter jag först. Det är smart, Annika. Den klarar sig där på bänken en liten stund i alla fall. Så där. Men sen Annika ätit färdigt, då får hon nog gå och lägga sig. För nu är hon jättetrött och haft en jättebra dag. Så tills nästa gång vi ses så får ni ha det jättebra. Hejdå!